Om man kollar kartan då. Alltså hörni, jag är helt ri, alltså jag vet inte hur man gör. Hörni, det här är ri. Alltså det är sjukt när det är bara helt tyst så här. Du, alltså jag... Man blir... Right, var? Jag hittade dig, jag skulle gå in i min task, det är kroppen i storage. Det är matsalen storage. Jag vet inte ens vart fan jag var någonstans, jag vet inte vad allting heter. Jag tror jag var i office eller någonting. Jag kan skicka mapparna till dig. Så ah. Du vet typ vad det var. Jag skickade chatt. Ja, ah, jag tror jag var att det hette office det var. Det är den mappen vi spelar nu. Ja, jag var med Abbe, även vad det heter. Så gick jag ner, precis lamporna. Jag såg Hässle i alla fall. Vi sprang runt med i office typ och sen så är det här jävla greenhouse. Nej, jag flippar alltså, jag har ingen aning. Nej, jag har ingen jävla aning heller. Alltså. Vart ska jag? Ska jag till pilen? Ja, det är min första gång. Hopp. Vem fan var det då? Vad fan? Soja! Soja! Hur funkar det sen när man är imposter då? Står det direkt eller? Jävlar, alla hamnar här alltså. Jag vågar inte vara här alltså. Det här är scary shit alltså. Vad gör den där? Alltså hörni, jag har ingen jävla koll på vad allting gör här alltså. Oh shit. Spring! Spring! Fan, nej. Vart? Hittade kropp i admin gjorde jag. Ja. Ah. Och jag sprang upp till lights och sen så gjorde vi task och sen så efter det sprang jag mot admin. Och sen gick alarmet så såg jag en kropp. Ja, jag är nere på balcony och gör en jävla luftballongskit. Och men där sitter det Abbe som... Eller, ja, jag sprang för livet alltså, jag var rädd alltså, jag bara sprang. Det, alltså, det var massor som uppe vid lights och, eller vid lamporna för att fixa dem alltså. Jag såg Hugo i alla fall och sen så såg jag någon, jag mötte någon på vägen, jag vet inte om det var Jonathan eller... Hugo. Så det kan vara vem som helst alltså. Ja, Hugo, det heter Gullbin, eller hur? Jag är Gullbin. Ja. Mm. Jag har ingen aning, så jag skippar. Ja, jag har ingen jävla aning heller. Jag skippar i alla fall. Kom igen då, spring snabbare för helvete. Jag hittade den utanför decommunitation, vad heter det? Jag vill inte vara den, men röd är lite sass på mig alltså. Decommunitation? Är jag sass? Ja, fan, du kommer ju lägga ruschen efter mig. Men jag hade kunnat döda dig en halvtimme där, skojar. Ja, det är sant, men du kanske inte ska springa hela vägen bort. Vad händer? Ja, alltså jag var... Nej, ingenting. Jag mötte någon uppe i greenhouse i alla fall. Har någon kartan eller är det kvickare? Ja, jag har kartan, men... Jag går röd vid launchpad. Ja, men vad vi gissar på förutom att det, alltså. Det enda jag sett är Gullbin där uppe och han gjorde absolut ingenting. Ja, vi måste rösta ut dem för att annars förlorar vi alltså. För jag var ju med... Chatta, vad tycker ni? Vem ska rösta på? Sen. Och sen så gick jag mot Medbay. Och kroppen hittades utanför decommunitation. Jag vet inte ens vart det är, om någon har... Det är bättre mellan... Det är vid reaktorn. Ja, vid reaktorn. För jag känner inte Jonathan nu när jag och Ellen sprang ner mot launchpad. Så jag såg inte Jonathan. Vart låg kroppen, sa vi? Utanför decommunitation. Jaha, nej, jag har inte sett någon där. Nej, jag vet inte, Jonte känns lite... Men Jonte var ju med oss. Vart då? Jag såg inte honom. Och han sprang ju precis bakom mig. Ja, men jag sprang ifrån dig, men jag tänkte inte på så mycket. Nej, jag tänkte inte på något. Ska vi skippa, eller? Vi måste ens ta ut honom. Måste ut honom. Tjup! Vad fan är det jag ska göra?
Alltså den jäveln. Den jäveln alltså. Jävla äckel alltså. Vad fan ska jag göra? Fan, jag vill snacka nu. Jag vet exakt vem jag var nästan också säker på det första gången alltså. Jävla konstig pace alltså. För jag var ju precis med röd och men var det som gjorde reaktor? Jag bara. Så vi tre alltså vem var det som var sist in? Reaktor? Ja. Jag och Ellen kom samtidigt. Ja. Jag var i launchpad först. Den jäveln alltså, den här lilla äckliga röda alltså, usch. Varför tror du så gärna att du inte göra den för då? Det var... För jag har aldrig gjort reaktor innan på den här mappen. Det bara håller in jävla. Vi sitter och ska ut och ta på våra sidor. Alltså vi måste rösta någon, för annars är det förlorat hur som helst. Var är kroppen ens? Den är glas. Jag tror det är ena. Jag tror också det. Den är glas. Fan vad kul det här är. Jag har hört. Yes! Det var fucking röd, ditt jävla äckel alltså, jag såg dig. Men var det Jonte eller? Det måste varit Jonte och Ellen alltså. Ja, det var Jonte. Yes, jag visste att det var Jonte. Men varför Hugo? Tar ni mig som inte har någon stus? Hugo, vi visste ju båda från början. Vi sa ju det första vi gjorde. Ja, röd sprang efter mig var sass. Ja, de båda sprang efter mig. De båda sprang efter mig. Ja. Okej. Ja, jag hittade i kafeteria. Ja, du är Abbe. Va? Va? Vad då? Vem? Abbe blå. Va? För det var det jag mötte i kafeteria. Jag kom ner springande i kafeteria och skulle göra, vad heter det? Task och så bara se ett död kropp. Ja, Sebbe vart med varandra hela tiden. Jag sprang från launchpad upp till office. Ur den här trådgrejen. Ja faktiskt, den enda jag såg Abbe Belo, vad heter det? Jag mötte honom när jag sprang upp ur det var jag admin. Men jag vet inte vad han sprang efter. Jag sprang in i office ur den där trådgrejen. Så jag vet inte vad Sebbe snackade för buller. Jag såg dig i, vet du, kafeterian. Det kan du inte ha gjort, jag har inte varit där. Ja, då var det nu det andra blå, den här Hessel. jag har inte svaret där. Hessel. Jag vet inte, jag vill höra vad Erkan har att säga. Ja, no comments, lol. No comments, han är tyst, han orkar inte. Ja. Erik som mutad. Han är mutad alltså. Var var Jonathan och röd Abbe då? Ja, jag sprang i... Vad fan heter det på kartan? Jag ska ta upp kartan nu, vad fan, se vad ställena heter. Jag var uppe i greenhouse och så sprang jag ner och så skulle jag göra task nere i cafeteria. Ja. Och så hittade jag kroppen inne i det här... Men jag kanske missade det när du var ute då. Ja men i balkonen så var det. Ah, okay. Ah, ja okej, ja. Jonathan då? Satan var med Sebbe. Sebbe först... kan du voucha på honom eller? Vi var ju först vid admin Sebbe. Och sen gick jag in och fixade lights. Och sen sprang vi ner i kafeteria ur den här vendingmaskin. Så det var alltså i kafeteria? Men då kan ju lika bra Sebbe för vi kom in dit samtidigt. Jag tror det är Sebbe, han snackar goja på mig. Jag vet inte, alltså vi kan ju skippa, men jag vet inte, jag tycker att Jonathan är lite sass. Nej, Sebbe är lite sass alltså. Nej, jag blir kickad. Va? Sure. Det ser du? Ja. Ja, det börjar vi gärna. Då skippar vi då. Ja, jag hann inte ens att skippa. Nej, jag kan inte joina för det startat. Ja, vänta bara. Borde gå snabbare nu när det är två som är ute. Ingen trodde att det var jag. Det är Among Us, det verkar fett kul. Vem var nöter så döda framför mina ögon? Antingen så var det Abbe eller Jonte. Jag vet inte va? Vem av det var, men det var någon som döda någon kropp framför mina ögon. Var? Jag är vid glas, jag vill där. Någon Jonte. Fan, någon döda, det var antingen Abbe eller Jonte så döda någon framför mina ögon. Men jag var på väg in till jag gjorde jag handgrejen. Jag hade tagit sönder det. Jag såg ju dig, du och jag stod i bredvid varandra och klickade hand. Ja. Och Jonte var precis bakom mig och så kom det någon annan, jag tror det var Gulbin. Och så bara boom så var han död. Vi måste rösa ut honom. Det måste vara Jonte alltså, det måste vara Jonte. Vi måste börja rösa ut honom. Men vilka var det? Vilka var det som ens var inne? Var det du och jag och Jonte? Och Gulbin. Och Gulbin blev dödad framför ögonen på mig, det var därför jag reportade.
Ja. Det var Jonte som jag såg. Alltså jag såg Jonte. Ja, du och säger Jonte. Han är bara tyst. Han skiter i. Ja, det är fel mute. Jag brukar mute på headset. Nej, men jag har inget att säga. Jag ska vara helt ärlig, jag missklickade. Alltså där streamen måste jag ju nästan rösta på han. Ja, men jag, det är första gången jag spelar. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Jag kan inte riktigt göra någonting. Jag fattar inte när jag ska döda folk och inte. Alltså jag fattar inte hur det här funkar alltså. Ja, jag var precis från, vad heter det, launchpad på väg till reaktor. Och ja, det heter ingenting på kartan, vad jag kollar nu. Men beskriv vart. Alltså, emellan något. Ja, alltså om du ska ta dig från, alltså, om, har ni kartan uppe? Ja. Ja. Det är som under locker room. Till vänster så är det som en liten box också. Under den boxen så går det som ett långt L nästan. Bak och framåt vänt. Vid launch, vet du vad? Alltså nej, men om man går... Okay, i locker room och sen så innan... Alltså under locker room typ. Precis på den gången. Om man ska gå in... Jag skulle gå in mot locker room för att gå in till reaktor. Ja, det är bak och vända L-et där. Ja, precis. Under den gula gubben som är i locker room. Alltså fast... Alltså inte i där. Hur ska man förklara? Vi då. Jag var inne i reactor och jag skulle göra ett task där. Ja, då är det Abbe som har dödat honom. Ja, jag tror det är Erik alltså. Jag var han snackar buja nu. Han måste ha gått in i vänt efter han har gjort det. Nej, för jag sprang uppåt mot office och admin. Sen var jag där som kom larmet. Så sprang jag rakt ner och sen så hade jag inte sprungit halva väg. Sen så vet du, var det någon där. Ja, alltså jag vet inte. Om du, alltså om Albin är på väg in i reaktor redan. Jag var redan inne i reaktor. Och jag har inte varit under lockroom. Jag sprang från kafeteria rätt in till reactor. Men om Abbe var på väg och du var den inne och kroppen ligger där, då är det ett jävla obvious eller? Ja, jag tycker att det är ganska obvious alltså. Jag rustar Erik i alla fall, så får du se om det blir torsk eller inte. Vem Abbe ser rösta? Blå Abbe? Det är Abbe alltså, jag röstar blå. Herregud alltså. Okej, jag röstar blå. Ni kan ha misstag. Ja. Torsk, ni tänker torsk. Inte på vem som reportar kroppen i runda, eller? Nej. Ja, jag trodde lite obvious. Alltså. Jag spelar så jävla bra. Alltså. Det hade vi vunnit. Jag vet, men jag det är första gången jag spelar. Jag vet inte fan hur det funkar. Alltså. Jag skrev till Ellen. Vi vann ju ändå. Ja, det var bra. Abbe. Du jagade mig, du försökte göra mig skitlängd där uppe. Nej men jag fick upp mappen, jag visste inte hur jag quittade mappen utan att behöva klicka på knappjäveln. Så jag trodde du stod still och teasade mig. Nej, jag satt och försökte spamma M, jag bara men mapp, fan mapp är ju inte på M, vart fan klickar man upp mappjäveln?